Det är gamers. Gamers checking gamers out. Gamers Tova och Johan. Har vi en... Vi gör en liten snabb sväng över för att se våra sötpåsar. Här ser vi på vänster, lille pojken. Det lille, är Loki. Lille Loket. Och till höger har vi den ökända syltapan. Det är faktiskt... Jag kan ha en poäng där. Då är vi dags att... dra över till Ultimate här. Ultimate Gaming. Det är så man gör. Ja, titta vad fint. Ja, jag är på där Lemmy streamen. Oj. Bianca Ingrosso av Smash. Verkligen inte känd. Det här laget så här, man kände menar, för att man det är lite så här, men det kanske stämmer för att jag menar. Nej, jag ska inte snacka skit. Ska du snacka skit om Ekki med chatten eller Bianca Ingrosso? Nej. Ekki med chatten. Jag förstår inte att snacka skit inte så här, du snackar skit till honom. Det är typ så här, Bianca Ingrosso så här, man blir känd för någonting i början och sen rider man momentumet av att man är känd för att göra känna för att hålla igång sin kändiskap liksom. Använda kändiskapet för att vara känd. Ja, man blir kändis. Efter ett tag så är man bara känd för att vara känd egentligen. Exakt. För att förstår man bara... Och ingen kommer ihåg vart man kommer ifrån. Ingen som man känner för det man faktiskt gjorde från början. Men det här skillnaden mellan Ekim och Bianca kommer ifrån. Vi minns Eko, vi vet. Vi minns Ekim när han kom, vet du vad det är. Han placerade topp 8 på Air. Jag minns inte vad han placerade. Han placerade bra, så sjukt bra på Air. Var tider, tider. Man var inte 13 på Air typ, det var sjukt. Den respekten lever man länge på i den här communityn så. Det var 13 tror jag. Även fast det var sidad typ 120 eller någonting. Det var big, det var... Vi har Loki som tar en väldigt, väldigt stark snabb ledning. Yeah. Så, Loki är jag skulle vilja försöka uttala mig någonting om den här matchupen. Men som sagt, vad är 60x59? Det är cirkus, nästan 3600. Exakt 13. Diverse olika perspektiv man kan få det här spelet från. Så jag tänker inte ens försöka. Så Ekim 7 försöker skylla ifrån sig på tur. Han fick en buy. Ja. Men den köper vi. Vi köper inte det för 5 år. Ekim nej. Jag håller på att säga fuck you där. Jag har inte varit så snällt, men det var... Men så säger du det ändå. Så jag höll på att säga det och så säger du det. Ja, nej. Ja. Fuck Matt. Fan. Ja. Det är sånt här. Vad heter det där? Det kallas en self-destruction. Self-destruction. Så Loki har klart och tydligt momentumet i det här sättet. Det verkar inte som att Syltis får igång sitt Loki, moment. Loki, Loki är väldigt kontrollerande. Väldigt bra out of shield. Det verkar som att Loki har bra out of shield options här. Ja, båda karaktärerna har bra out of shield. Allting. Det är... Loki är väldigt bra på att välja sin space väldigt noga. Springa, backa tillbaka, komma in igen. Och där är det över. Upp B. Det var en... Det där gick ganska så fort. Ja. Yeah. Clean. Var det lite av en minut? Vi har ett andra matcher. Ser ut som att... Jag vet inte ser ut som att Anes har vunnit över Lama. Sjuk win. Nej, det var inte sjuk win alls. Det var väldigt förutsägbart faktiskt. Lama och Anes är bättre. Men det ska inte vara de som tjafsar om sånt. Det händer ibland. Jag menar, det här är inte Lama. Lama är inte en smasher. Han är en smasher, jo. Vad sa du? Han är en smasher. Lama? Han börjar med PM. Ja, okej. Okay. Men alltså, i hans hjärta så är han inte Lama, en smasher. Lama, är du i hjärtat är en smasher eller en fighting game-spelare? Fighting game. Det är en fråga. Du är en Kusoge i hjärtat. Är du Kusoge gamer i hjärtat? Fast du också är PM och Kusoge. PM är en Kusoge, det är... Det är min take här. I say this som en PM-spelare. Fan, det är så svårt. Jag var definitivt en smash tidigare, men nu har jag ju spelat mycket bättre. Ja, vad fan, du kom ju fucking grand till BP. Du spelade ju galet bra. Du slog Viking. Ja, men vi säger... I kropp är jag smashade, i själ är jag faktiskt spelare. Wow, I kropp. All right. I kropp är som själ. Väl sagt. I kropp, ja gud, jag kunde säga. Så redan på en gång kan vi se att Syltis har bra mycket mer momentum den här matchen. Nu ser jag faktiskt ganska... Han verkar kanske hålla sig mer till Squirtle. Och vilket gör lite mer mobile karaktär, vilket verkar kan vara precis vad han behöver. Ja, yeah, bygga damage. Åh, han får inte en punish! Vill du kommentera? Det är min. Jag kommer smushmarf Kevin här.
rotar i min väska, håller på och försöker sno saker. Han är känd för det. Han är känd för att göra sånt. Ja. Ha? Ja. Okej. Okay. Ja, då, det var första gången jag hörde om det. Ja, han gör han det. Vi har en aktiv diskussion där borta om hur de ska sida Mayday-turneringen. Ja. Så se till oss, våra konsult. Publikmedlemmar som längtar efter det, oroa er inte, vi är på gång. Vi har en konsult här till oss. Jag har konsulter, ja. Ja. Väldigt kul att han kom hit faktiskt. Ja. Väldigt bra Stockholmsrepresentation måste vi säga. Det gör mig faktiskt ganska glad att se. Ja, jag antar att det blir en crew battle senare. Det, wow. Det hoppas K-bit, jag på. K-bit crew battles har en historia, har en lång historia. Jag kan tänka mig det. Jag har faktiskt inte, jag är fortfarande... Jag är typ lite efter den K-biten. Ja. Senaste K-biten innan. Jajamensan. Och sen har jag varit aktiv sen dess. Ja, som sagt, vi har en lång historia med det. Jag en dramatisk historia till och med. Jag skulle anta att jag hoppas att jag får spela för Västerås då. Jag vill spela för Västerås. För Västerås? Som Västeråsare. Så du kan throwa det för? Nej, jag ska göra. Jag är insider. Så är det här en edgeguard? Nej, det är ultimate. Nej, det är faktiskt inte det. Då kan jag inte göra så mycket. Det här ser riktigt mörkt ut för Syltis. Ja, det här ser tufft ut. Fast vi får fan det door, bro. Måste få killen med, måste få en upsmash här med... Charizard har en bra smash. Risk med att köra Charizard. Ja, men Charizard kan bli väldigt comboad. Alltså, high risk, high reward då. Ja, yeah. Charizard har en bra kill option. Riktigt bra kill option, back air och upsmash. Men det är också, du blir comboad som fan. Oj, får vi någonting? Ingen back air. Ah, missar back air, precis. Och det här ser ut som en Loki-match att ta. Men det har inte Loki har 1-0 redan. Loki har 1-0, vi har fel. Vi ursäktar oss. Vi har glömt bort, vi har suttit och gafflat. Det är 2-0 till och med. Ja, det gick fort där, plötsligt tar han 2-0. Det är med ursäkt. Det är lite över kognitiv komplexiteten av oss att hantera både scores och skitsnacket. Ja, det är alltså addition. Det är svårt. Ja, två saker på en gång.